Internet. Dagens första bajs idag. Härligt. Innan jobbet. Allt är bra. Dag två av mitt lilla experiment eller test på nya vägar. Så. En sak som jag finner mig störande är att det är svårare att avgöra hur mycket man behöver rulla ut innan man kan dra av pappret för att få ut maximalt antal längder av pappret man vill ha. Så att jag ville kanske ha två eller tre. Så rycker jag av det jag vanligtvis brukar raka av, eller känsla så. Men då får jag bara liksom en mindre av det jag har tänkt istället för liksom den mängden jag har tänkt. Så att det är ju lite störande. Och sen blev det automatiskt så att jag bara fick köra med liksom lägga armen, vänsterarmen på rullen samtidigt som jag rev av med högerarmen. För att jag gjorde sönder livmekanismen för typ ett år sedan kanske. Så jag har inte orkat byta ut den. Det funkar ganska bra. Men nu måste jag göra det med två händer istället. För att jag ibland typ så här, måste jag vika handen så här och så upp i näsan typ. För att jag ska kunna gå mot toarullshållaren ordentligt så. Så det är lite oergonomiskt. Får se om det blir någonting mer ikväll. Kanske, kanske inte. Annars så syns vi nästa dag.